Orsak till omstarten var nummer 7 Jonas Moberg som körde för tidigt över startlinjen. Klart. Ett. Två. Kör. Och då är de iväg. Invändigt ett, Gaylord anbehåller ledningen. Galopp är istället för nummer 4, Conrad Diderot. Utifrån kommer det 6, Eleanor Marseille. Utvändigt om den är nummer 7, Gandalf Jam. 1, Gaylord Am, 7, Gandalf Jam. Galopp i kön för 8, The Baron. Vi har haft Marcus i starten också för nummer 9, Chuck Jeeger. 1, Gaylord Am behåller ledningen, har i ryggen nummer 7, Gandalf Jam. Som tredje på innerspår, nummer 3, Ian BR. 500 meter, en 18,0. Som förstest jämna spår 6, Lonor Marcesi. Andra på utvändigt för 2, Emmett Downs. Tredje utvändigt 9, Chuck Jeeger. Har i sin rygg nummer 10, Rallyhjälten. Samtidigt som J.P. Rask styr framåt med 2, Emmett Downs, som nu finns utvändigt ledande. Nummer 1, Gaylord Am, som har 1300 meter kvar till mål. Rygg på ledan finns 7, Gandalf Jam. Andra utvändigt för 6, Lanor Marcesi. Tredje utvändigt 9, Chuck Jeeger. Tredje invändigt för 3, Ian Beer. Första 1000, en 19,5 med 1, Gaylord Am i ledningen. På utsidan 2, Emmett Downs. Andra utvändigt för 6, Lanor Marcesi. I rygg på ledan 7, Gandalf Jam. Tredje invändigt 3, Ian BR. Tredje utvändigt för 9, Chuck Jeeger. Fjärde utvändigt 10, Rallyhjälten. Fjärde invändigt, där hittar vi 8, The Baron. I dennes rygg nummer 4, Conrad Diderot, som hade markförlust i starten. Strax 700 meter kvar till mål. 1, Gaylord Am leder. Får nu press av nummer 2, Emmett Downs. Liten lucka ner till duon 7, Gandalf Jam. 6, Lanor Marcesi. 550 meter kvar till mål. Jeppe Rask trycker upp farten på utsidan med 2 Emmett Downs. 1, Gaylord Am tar emot. Via tredje spår ser vi nu nummer 9, Chuck Jeeger och Göran Antonsen. Ut där bakom även nummer 3, Ian Beer med Ole Johan Östre. 350 meter kvar till mål. Gaylord Am har skakat av sig nummer 2, Emmett Downs. 9, Chuck Jeeger tar upp jakten på den undflyende. Nummer 1, Gaylord Am. Masse Lilsonen som nu gör debut för Christian Lindberg. Och han leder när vi svänger in på upploppet. 1, Gaylord Am. 9, Chuck Jeeger kommer mitt i banan. Längre ut 3, Ian Beer. 1, Gaylord Am avlägger mig den första starten. Christian Lindberg, Gaylord Am.